Ja, då står vi här på Kristallengalan. Och då har vi Laila Bagge och Liam. Välkomna hit! Tack! Ja. Laila Bagge, det är ju en gala nu här. Vi ska hylla alla duktiga svenska TV-program. Vilka program gillar du att titta på? Oj, jag jobbar så jävla mycket, men jag gillar Parneviks. Jag gillar Wahlgrens värld, tycker jag är roligt. Vad finns det mer? Det finns ju mängder. Efterlyst! Efterlyst, det ska börja nu igen. Ja, det finns många. Ja. Och du får berätta nu att det är ditt nya program här. Något spännande. Ditt reality-program. Ja, det är ju nytt, men det har fortfarande gått en säsong. Så att vi har spelat in, nu spelar in säsong 2 nu. Ja. Av Lailaland. Så att det finns på Viaplay och Viafree just nu. Men det kommer gå i november. Kommer säsong 2 på 3:an. Och Viafree och Viaplay. Och vad händer nu? Du får berätta om kul den här säsong 2. Vad som man förväntar sig. Ja, det handlar ju om mitt liv. Liam är ju med också. Ja. Jag försöker hitta min syster jag aldrig har träffat förut. Jag tror hon bor i Jerusalem. Ja. Vi åker över till USA. Liam visar sin amerikanska släkt. Hänger där. Vad är det mer som händer? Du fick in lite. Liam, hur är det var med? Jo, men det är kul. Ja. Jag har ju varit omringad av kameror typ hela mitt liv. Så att... Men det är kul att liksom visa upp en sida som ingen har sett förut. Liksom. Ja, så att det blir lite mer personligt. Liksom. Ja. Ja, men spännande. Och vem vill ni passa på att hylla nu då? Eller vem tror ni kommer vinna? Det är många nomineringar. Parneviks. Det är ju deras sista säsong ju. Så hade det kanske lite kul om de hade fått ett pris nu här. Det vore roligt. Ja. Då får ni ha en supertrevlig kväll. Tack tillsammans.